Ja, idag börjar alltså den muslimska högtiden Bayram, som är ett 3 dagar långt firande med familj och vänner. I moskén i Malmö samlades många till den gemensamma morgonbönen som fungerar som ett slags öppnande på firandet. Och många muslimska barn och ungdomar valde att idag vara lediga från skolan. Det är precis som jul för de kristna och vi vill ha vår högtid. Idag i min klass är det i alla fall 3/4 borta. Och i skolan i stort vet jag inte. Vi beviljar 2 dagars ledighet och det är mentorerna som beviljar ledigheten. Men generellt sett kan vi väl säga att hos de äldre eleverna 7-9 så tar ungefär 90% av alla våra elever ledighet. Men mycket, mycket färre hos de yngre eleverna. Mustafa Omar går i klass 9A på Linnéskolan. Och för honom var det självklart att vara ledig idag. För att det är en högtid för oss muslimer och vi firar det tillsammans med familjen och vi tyckte vi borde vara lediga. Att så många elever nu väljer att vara lediga samtidigt ser rektorn på Rosengårdsskolan inte som ett problem utan tvärtom att det kan gynna de elever som väljer att stanna kvar. Det är 2 dagars ledighet och det är alltid mycket att göra i skolan och de eleverna som är kvar de blir mycket väl omhändertagna och de får ju verkligen kvalitativ tid av pedagogerna. Och det är något som eleverna i det här klassrummet håller med om. För mig är det en dag lugn. Det blir en dag lite lugnare i skolan. Så det är därför jag brukar stanna. Så du tycker nästan det är skönt? Ja, jag tycker det är onödigt att vara hemma. Diskussionen om huruvida Aiden borde vara en röd dag har förekommit länge. Och senast idag förespråkade Socialdemokraterna för tro och solidaritet. Tidigare Brödraskapsrörelsen. I en debattartikel i Svenska Dagbladet att Aiden bör bli en nationell helgdag. Det är lite svårt att säga va? För att jag menar den muslimska befolkningen i Sverige är ju väldigt koncentrerad till vissa delar, storstäderna till exempel. Va? Och lägga in en röd dag i något ställe i Sverige där ingen innefattas av det är också konstigt va?